Vi börjar vår resa fram till att göra det här spelet med att starta Unity. Så vi kör igång Unity. Skapar nya projektet. Låt oss säga att vi kallar det här för M5 Robot Sisters. Av den anledningen att det kommer att vara en liten robot som vi ska hoppa med här. Så. Templaten för det här spelet. Jag väljer 2D här eftersom det är ett 2D-spel som vi ska göra och create på det där projektet. Det tar en liten stund såklart för Unity att skapa alla saker som vi behöver för det här spelet. Men vad det lider så har Unity skapat alla filer som vi behöver. Jag tänkte att när vi väl kommer in i Unity så ska vi ta bort lite saker som vi faktiskt inte kommer att behöva. Och ska vi skapa oss en massa kataloger som vi å andra sidan kommer att behöva. Så vänta på att Unity hoppar igång här. Där är Unity igång. Tar och skalar om lite grann så vi kan se vad vi gör här. Cirka så och cirka så där. så får vi upp hela Unity samtidigt. Sådär! Dags att sätta igång att göra saker och ting. då, Jag vet om att jag kommer att behöva en del kataloger. Så vi tar väl och skapar lite foldrar. Vi behöver prefabskatalogen. Vi behöver... Nu ska vi tänka efter här. Vi kommer att använda oss av Sprites. Så vi skapar oss en sprites katalog. Kommer att ha lite skript. Jag kan Trösta er med att det kommer inte att bli jättemycket skriptande idag. Jag vet att vi kommer att ha lite animationer. Så Vi skapar oss en animationskatalog. Det är en massa kataloger vi ska göra. Jag vill ha en katalog där jag sparar undan mina material i. Så jag gör med en materialskatalog. Vi kommer att ha lite blandade saker. Varför inte lägga dem i en miskkatalog. katalog? Och sen har vi redan. så där jag tror vi är klara med det där. Så! <tills> dags att eh, sätta igång att skapa våra grafiska objekt. Så vi tar väl och hoppar in i grafikprogrammet framför alla andra. Vi startar i ordning GIMP. Vilket jag faktiskt redan har gjort och jag har till och med förberett lite grann här. Så i GIMP så har jag förberett. Eh, jag har tre stycken bilder här. Den första bilden, jag tar och slår på lager efter lager så vi ser vad det är för någonting som vi har här. Första bilden är marken som vi ska ha. Kommer ni ihåg så ritade vi lite hastigt och lustigt i LibreOffice Impress hur marken skulle se ut. Jag tänkte i det här fallet så tar vi och gör en lite mer detaljerad ritning över hur det ska se ut. Vi ska ha en jordlager här. Ovanpå det vill jag ha en liten gräsgradient. Om vi zoomar in i den här bilden lite grann så ser vi att... Eh, zoomar in lite mer i bilden. Vi ser att jag har här en liten gradient. Den går från en liten mörkare nyans av grön. Över en ljusare nyans av grön och vidare till den mörkare nyansen av grönt. Och det är ett skarpt klipp här nere. På det har jag lagt ett brunt streck. För att göra det lite mindre, om man säger så... Eh, lite mindre fyrkantigt helt enkelt. Så jag har lagt ett litet streck under där. Ovanpå det så har vi då ett grönt streck som då skulle vara... Vad det så jag klickar fel idag. Eh, vi har ett litet grönare streck längst upp här. Jag tar och grejar lite med det här grönare strecket. För jag vill ha en rak kant uppåt tänker jag mig här. Vi tar bara en färgväljare. Väljer en färg. Vi kan ta och zooma in lite grann till i bilden så vi ser vad vi gör för någonting. Cirka här. Vi tar färgväljaren och väljer en sån här lite mörkare färg och så tar vi en pensel. En betydligt mindre pensel. Ska vi ha cirka fyra bred. Jag vill ha mycket kraft i den där och sådär. Så med den här penseln så kan vi ta och måla i här uppe så vi får ett jämnt ifyllt område här uppe. Det vill inte vara fruktansvärt petiga men är det någonstans som det kanske kan vara lämpligt att lägga lite tid så är det ju på de här grafiska bitarna som faktiskt kommer att användas hela tiden. Och Vi kommer att upprepa dem hela tiden också. Så där. Men nu tror jag det där är någorlunda okej. Okay. Om vi tittar på hur det bruna här så har jag helt sonika fyllt det här området med en brun färg. Och Sen så har jag penslat ut lite pluppar här och var, och de här mörkgröna i några olika nyanser. Sen råkade det faktiskt vara så att jag har matchat in lite grann om vi tittar på den biten här borta. Att den matchar på andra sidan lite grann med den biten här så att vi får möjligheten att kunna repetera den här texturen lite grann på marken. För Jag vill ju hemskt gärna inte behöva rita en textur till marken som är två kilometer lång. Det räcker att göra en som en decimeter och repetera den helt enkelt. Så, så där ser våran markbit ut. Vi tar nästa bild. Det här ska vara himlen. Här har jag gjort en toning som går från svart till mörkblå. Ja, anledningen till att jag har svart här är att i Unitens sen så vill jag kunna klippa till svart helt enkelt. Så jag har en sån toning. Sen så har jag gjort en annan toning från ljust blått upp till mörkblått här. När vi lägger ihop dem så får vi en sån där utseende så att vi får från svart upp till mörkblått och vidare till ljusblått. På det där så har vi lagt lite moln också. Så det där får bli vår bakgrund. Jag tar och exporterar ut de här bilderna. Exportera som. Och då väljer jag... Nu ska vi se här. Skrivbord. Där hade vi projektet och vi har i katalogen... Nu ska vi se. Det här är jorden. Då blir det en sprite, Så vi kallar den för jordblock.png och exporterar ut den där. Där, Och vi har himlen. Arkiv. Exportera som. Sky kallar vi den där och den ligger på skrivbordet. Asset och Sprites. Så exporterar vi ut även våran himmel där. Så där Nu kommer vi fram till den mer spännande bilden. Även om den kanske inte ser så spännande ut. Det här kända vänner är det som vi ska använda som Sprite Sheet. Och sprite Sheet det är en del som vi använder oss ganska kraftigt av i Unity speciellt när det är 2D-spel som det handlar om. Ett spritesheet är en stor bild innehållande massa små bilder. Så istället för att ladda in massvis med små bilder så laddar vi istället in en stor bild och berättar vilka koordinater som de här olika bildobjekten befinner sig i. Ni kommer att förstå vad jag menar när vi sätter igång med det här. I den här bilden så har jag först och främst ett litet textfält här. Slutligen så slår vi på lager efter lager i den här. Jag har en dörr och på det där sättet vill jag att dörren ska se ut. Det är när jag går ut genom spelet så ska jag komma fram till den där dörren. Jag har ett stort träd. Jag har, nu ska vi se här, lite buskar. Jag har lagt på en liten, brick, kallar vi den där. En liten murbit. Jag har en stor murbit. Och jag har coins här uppe. Om vi avvaktar lite grann med dessa coins så här har vi ett så kallat sprite sheet. Ett spritesheet sheet är helt enkelt en bild som innehåller flera mindre bilder. Här har vi till exempel dörren, busken, trädet, murarna och så vidare. Alla de här bilderna är en del i en stor bild helt enkelt. Jag tänker mig nu att när jag placerar de här objekten, jag placerar innehållet i alla olika lager som jag har, så ser jag till att ha riktiga fyrkanter runt varje sak. Jag vill inte att saker och ting ska liksom flyga över. Om jag till exempel flyttar bort trädet och lägger trädkronan här uppe så att trädet går runt, ja då kommer fyrkanten runt trädet att gå in i dörren och då funkar det inget vidare. Anledningen är att när vi har matat in den här bilden i Unity så kommer vi att definiera ytor i den här bilden och de olika ytorna kommer att bli bilder så att säga var för sig. Fyrkanten runt var viktiga. Om vi tar den här lilla busken till exempel. Här har jag ritat en liten fyrkant runt den här busken och det ger en liten uppfattning om hur det här kommer att uppfattas av Unity. Unity kommer att deklarera den här fyrkanten som just buske och på det sättet funkar det. Det var ju en pryl till jag lovade att vi skulle ta och kika på. Längst upp så har jag massvis med mynt. Och jag tänkte vi skulle ta och titta på vad de här mynten är för något. Mynten. Vi tar och slår på det där lagret. Faktum är att jag var lite extra nördig när jag gjorde de här mynten. Det jag gjorde var att jag gick in i Blender. Gjorde i Blender en... Jag vet att det finns lättare sätt att göra det här på men jag ville ha dem så att jag har gjort dem på riktigt i alla fall. Jag gick in i Blender, gjorde en, en cylinder som var ganska tunn. Eh, tunn som ett mynt skulle man kunna säga. Därefter gick jag till riksbanken.se som eh, har snyggt inskannade bilder av eh, alla deras mynt. Så Jag laddade hem de inskannade bilderna till just 10 kronan. Eh, in i Blender igen. Gjorde en så kallad UV-mapp av min cylinder och la på texturen, alltså bilderna på myntena. La på dem på fram och baksidan och runt omkring också. Så Var myntet färdigt Då hade jag ett riktigt 3D objekt av myntet sen. In i Unity. Placerade mitt mynt och roterade det här myntet Eftersom jag har som ni ser 10 bilder. Så tog jag och roterade det här myntet 10 gånger och eh, tog en ny screenshot för varje rotation så att vi får tio stycken bilder där varje bild är roterad 36 grader ytterligare gentemot tidigare bilden. Eftersom vi har de här bilderna i samma objekt så kan vi använda det här vad det lider till en animation i Unity. Och det är jättefräckt. Det ska vi ta och kika på alldeles strax. Så där så där får texturerna se ut. Jag tar och exporterar den här bilden också. Jag kallar den för mitt Sprite Sheet. Och lägger det ihop med mina assets. Och kallar den för Sprite Sheet.png. Strålande! Nu har vi även vårt Sprite Sheet klar. Men jag vill ju naturligtvis ha lite ljud i mitt spel också. Så för att få in på ljuden så studsar vi in i OrderCity. Jag har förberett lite grann även här. Så i OrderCity så har jag hämtat hem ett par ljud som jag hade tänkt att använda. Men de behöver vi antagligen greja lite grann med. Jag har en bakgrundsmusik om vi börjar där. Så där ser min bakgrundsmusik ut. Jättetrevlig. Vi kan playa den också. Ja, så där blir min bakgrundsmusik. Ska bara se hur den ser ut i början här. Om Vi tar och zoomar in i början av det här klippet. Ser bra ut i början. Lite tomrum i början här man Tar och markerar tomrummet där det inte låter någonting och klipper bort det där. Så! Här är musikslingan som vi ska använda oss av. Den vill jag använda och den vill jag då helt enkelt exportera. Så jag exporterar den som en ogfil fil Assets. Eh. Kan lägga den här i MISC katalogen och kalla den för background music. Kvalitetsväljaren här nere. 0 ger en sämre kvalitet. Men mindre filstorlek. 10 ger mig en stor filstorlek. Fast finare kvalitet. I de absolut flesta fallen. Kvalitet 5 fungerar strålande. För det är ju trots allt blipp blopp musik som vi har. Det är inte någon Jätteviktig musik så här. Kvaliteten 5 räcker absolut. Du får ha en väldigt dyr stereo för att märka någon skillnad på de olika kvalitetsnivåerna. Så där nu har vi våra bakgrundsmusik. Vi tar väl och öppnar Coinsound också. Coinsound är ju det ljudet som kommer när vi plockar upp våra mynt. Hur låter det? Strålande. Det låter faktiskt riktigt bra. Skulle kunna naturligtvis gå in i det här ljudet och eh, lägga på lite effekter och lite filter och kanske lite reverb eller förstärkning eller eq den åt något håll. Men låt oss säga att det där ljudet är bra som det är. Vi tar och exporterar även ljudet. Som en OG-fil och kallar det för en coin sound. Så där. Dags att stänga av vårt ljudprogram och inse att vi helt enkelt har fixat i ordning ganska mycket saker. En sak som jag däremot inte har fixat i ordning är min text. Ja, texturen har jag. Men mitt typsnitt kopierar jag. Och på skrivbordet har vi under Asset, Misk. Där tar vi och lägger in typsnittet. Vi kan titta hur det där ser ut. Och Så ser typsnittet ut som jag vill använda mig av. Det har jag hittat och det är jättekäckt. Så Än så länge så har vi gjort en del saker som har med förberedelser att göra. Så Det vi har fixat oss är vårt vår typsnitt. Vi har fixat eh, de ljud vi vill använda oss av och framförallt för så har vi gjort färdigt vårt sprite sheet. Sprite sheeten är ju den här absoluta grundkomponenten skulle jag nästan vilja säga i det här spelet. Det är sprite sheeten som vi ska använda oss av om och om igen ihop med de andra texturerna som vi har skapat. Det är det som ger jättemycket av spelkänslan i spelet. Hur vi har fått till våra texturer som ni som ni ser så har jag valt att använda mig av lite lite aktigt utseende på mina spelobjekt. Bortsett från mynten som jag då ville ha på riktigt så att säga. Men utöver det där så har vi då skaffat oss alla assets som vi behöver för vårt projekt. Så det är väl dags att sätta igång med nästa del. Tack!